tar några praktiska exempel textuppgifter gällande omvänd proportionalitet. Tre arbetare kan göra ett jobb på 30 dagar, en arbetare insjuknar så det är bara två. Hur länge tar jobbet? Precis som i direktproportionalitet så lönar det sig att börja med att göra en tabell för de där båda storheterna. Och här har vi ju antal arbetare och vi har tid i dagar. Och så vet vi att vi hade först tre arbetare som kunde göra på 30 dagar. Och nu undrar vi hur många dagar det behövs när det är två arbetare. Och det absolut enklaste sättet att räkna är att komma ihåg att produkten är samma på varje rad. Och produkten på den där första raden 3 gånger 30 är lika med 90. Och då får vi det här x genom att se att 2 gånger vilket tal ger 90. Det är 90 dividerat med 2, det vill säga 45. Så svaret är 45 dagar. Den där 90-an är inte bara en sån där matematisk grej där att det råkar vara den där produkten. Utan den där 90 är faktiskt någonting som finns som ett värde i den där riktiga situationen. Om tre arbetare gör ett jobb på 30 dagar, då gör man 90 arbetsdagar. Så det hela den här uppgiften handlar om att det ska göras 90 arbetsdagar. Om det bara är två personer som ska göra de där 90 så blir det ju 45 per man. Så skulle någon räkna det här med logiskt tänkande så skulle den troligen räkna det just via det här. Att tänka efter att hur många arbetsdagar ska göras. Vi tar ett annat exempel. Grus fraktas med 6 lastbilar som rymmer 8 kubik. Om man istället skulle ha lastbilar som rymmer 12 kubik, hur många lastbilar skulle man behövas för den här samma mängden? Vi gör igen tabell. Och nu handlar det om antal bilar och kubik grus. Och jag tar lite min vana trogen och sätter x uppe där till vänster. Vi vet att det är okänt antal som behövs när det är 12 kubik och 6 lastbilar om de rymmer 8 kubik. Det här är också omvänd proportionalitet för att om en lastbil rymmer mera, det ryms mera grus i den, så behöver vi ju färre bilar. Och så här kan man enkelt göra det med att använda sig av det här att produkten är samma på varje rad. Produkten på den här kända raden, 6 gånger 8 blir 48. Då tar vi 48 dividerat med 12 och får 4. Så svaret är 4 lastbilar. Och igen är den här 48 ett sådant riktigt värde från den här situationen. Det är ju 48 kubik som man lastar med ett varv. Med det här 6 bilar som har 8 kubik i varje. Så blir det 48 kubik i en laddning så att säga. Och när den samma mängden ska delas på 12 kubiks bilar så räcker det med 4. Jag ska ta den här samma uppgiften med korsvis multiplikation. För det går, jag tycker själv att det blir besvärligare. Så jag brukar inte riktigt vilja använda det, men samtidigt är det bra att veta att proportionalitet handlar om korsvis multiplikation. Det var lite därför jag hade börjat med det här att sätta x upp till vänster. Så vill man nu göra det med korsvis, då börjar man med att göra en analogi, ett likhetstecken på var sida med ett likhetstecken. Men nu när man plockar de här värdena från tabellen, så är det här ju omvänd proportionalitet. Och det betyder att man håller den där vänstra sidan på rätt sätt. Men den högra sidan, där vänder man upp och ner på det. Så vi har x per 6 där till vänster. Men sen vänder vi upp och ner på de här kubikerna. Och får 8 per 12. Och den här analogin löser vi med korsvis multiplikation. Och igen. Tar jag bara den där halva korsvisa för jag vill ju bara ha x ensamt. Och då får vi x är lika med 6 gånger 8 per 12. Och får den där samma 4 t
till svar.